Ja, bara lite försiktigt. Försök att åka bredvid varandra. Bara åk bara, lite sakta. Jag åker ut där. Ja, inte någon jävla... Jag heter Linus Sundström, kommer från Avesta. Varit speedwayproffs sedan jag var 18 år gammal. Kört runt i massa olika länder i Europa. Sverige, Polen, Danmark, England. Helt underbart, kom igen! Easy. You can race all day. Till tomorrow. Nu är vi på väg från Avesta till Eskilstuna och det är ju en jäkligt kort, det är en av de närmsta, eller det är ju den närmsta efter Avesta då, Masarnas hemmabana, eftersom jag bor precis utanför Avesta. Men annars så blir det ju, mina hemmatävlingar kommer ju vara nere i Västervik i år när jag kommer representera dem. Och dit har jag ju, från mitt hus hemma har jag ju 35 mil och drygt 4 timmar. Nu fick jag inbjudan härifrån Eskilstuna och komma och träna, och det kommer bli organiserad träning med startgrind och allting, så det kände jag att jag ville nappa. Det nappade jag på nu när vi börjar närma oss avresa till Polen och säsongstart. Under 2019 så rullade bussen ungefär 5000 mil och då var det ändå en ganska lugn säsong. Av de 5000 milen kanske jag var med 1000 eller 500 mil ungefär, så att det är inte speciellt mycket av helheten. Så att han har några mil på vägarna, mekanikern, emellan racerna. Vi har ju allting i bussen vad vi behöver för att nästan klara oss ifrån ett garage i 2-3 veckor om det vore så. Vi får in 3 cyklar, vi har massa reservdelar och ramar och sånt där utifall jag skulle krascha någon tävling, så är vi redo för nästa. Vi har ofta högtryckstvätt med oss så att vi kan liksom tvätta och göra ordning allting emellan racerna. Och sen är den inredd med mikro, kylskåp och kaffebryggare och sådär. Och sen har man kan fälla ut så att det blir 2 dubbelsängar, en på över cyklarna om man tänker sig i bordelen och sen en nere längs golvet. Så att det är en liten racing camper vi åker runt i. Håller vi på och lastar in här, och alla olika depåer på alla banor ser olika ut. Men man har en ungefärlig uppsättning på hur man brukar vilja ha det. Så får man göra det bästa utav förutsättningarna. Liten fläkt här. Just här, om du ställer bakhjulet här så kommer det att spinna väldigt mycket. Det är liksom inget löst material, det är inte mjukt utan det är liksom hårt. Här allra längst in på startspår 1. Så skulle man stå här under en tävling så skulle man garanterat missa starten. Då skulle man förmodligen behöva flytta ut här så nära bana 2 som möjligt. För om vi kommer ut här till startspår nummer 2, 3 och 4 så börjar det bli liksom jäkligt svampigt och de har vattnat, och så river vi upp för att försöka få till så jämna startspår som möjligt. Så här är det ju fäste. Det här kommer ju suga kraft väldigt mycket. För det här kommer göra att bakhjulet kommer gå tungt iväg när man släpper upp kopplingen. Medan längst in där, som vi sa tidigare, där skulle det bara spinna om man ställde sig där och startade. This is gonna be good way in to learn what we speak about. Och i svängarna så är det ju på alla banor i både Sverige och utomlands regler på att du måste ha ett luftstaket. Och då är det fläktar som står här bakom och håller de här hårda hela tiden. Så att det här är ju, just det här är ju mjukt att slå i när man kommer i hög hastighet. Suspensoar, höftskydd. Och sen har vi ett par
riktiga knäskydd som är formade, uppmätta och formade efter mina ben. För att skydda knä så mycket som möjligt från vridningar och skador och sådär. Direkt vart det nya regler på för några år sedan här. Innan körde vi nylonoveraller som var mycket lättare och mycket rörligare, mindre varma. Sen var det några brännskador där så att det kom in ett nytt reglemente att vi måste köra i kevlar. Sen har vi ett par innestövlar här som är i karbon för att skydda fötterna. Skyddsjackan där jag har bröstskydd, axelskydd, armbågsskydd och ryggskydd i. Sen drar jag på mig mitt nackskydd och sen på mig släpskon. Sen är det bara ut och köra. Vi ses på banan. I just prepare everything in the workshop, clean them and make them ready for use, but it's sometimes few days waiting between I clean and we use them in the truck, so this is like the last how to say, prepare to have them ready. Nu är vi på väg hem igen från en varm men bra träning i Eskilstuna. Det var tyvärr ingen startgrind idag för att banan var lite svårtolkad och lite ojämn, så att vi hade fullt sjå med att styra våra egna cyklar. Så att det var utan startgrind och sparring mot andra förare idag. Men jag tycker ändå att det var en bra genomförd träning, väldigt varmt och krävande. Och ha all utrustning, alla skydd på sig under så lång tid. Jag tyckte det kändes bra på cykeln och fick kämpa lite mer än vanligt i och med banförhållandena, så fick kämpa mer och det kändes bra. Det känns som jag kommer tillbaka steg för steg, och nu när vi är nära på och ska dra igång på riktigt så kommer jag sitta mer kontinuerligt på en speedwaycykel och kommer jag komma in i det ordentligt. Men det känns lovande och väldigt motiverad till att börja dra igång säsongen här inom kort. Så att positiv och bra träning i Eskilstuna ikväll.